voici le catalogue de l'exposition Marcel Duchamp que Pontus-Sultène a organisé en 1977 à l'occasion de l'inauguration du Centre Georges Pompidou et du Musée national d'art moderne. Monsieur Pontus-Sultène a dû organiser un peu plus d'une cinquantaine d'expositions d'art contemporain en France, aux États-Unis, en Italie et en Suède, et sans doute dans d'autres pays également. Nolläge inom den ryska konsten har sin orsak. Den ryska avantgardismen i början av seklet var banbrytande för 1900-talets konst, men den ryska socialrealismen som följde förkvävde allt nyskapande och isolerade den ryska konsten från omvärlden. Jag tror att vi kommer att bli väldigt överraskade av vad som där sker i framtiden, och att det kanske även kan bli en fruktbar förnyelse för västlandet. Jag tror att Europa har lidit sedan 1945 av att vara avskuren från sin östliga del. Att vi har varit tvungna att leva med den franska kartesianismen och med den engelska pragmatismen och den spanska hysterin och andra sådana här komponenter. Men att vi har saknat alltså all den starka ingångskraft och den fantasivärld som det östliga Europa alltid har representerat. Och jag tror att man ur den synpunkten kan vara väldigt förtroendefull när det gäller det nya Europa. Fransmännen kallar för escalier d'esprit. Man kommer på vad man ska säga när man är i trappan. I'm coming from Iceland. I finished the School of Fine Art in Iceland before coming here. And I've been here for 4 years or 4 or 5 years. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Eu não tenho dormido mais. Eu não consigo comer direito mais. Eu não tenho vivido. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Jag tror att det ingår ett element av forskning. Un prestidigitateur en coquettant avec la farce et la banalité, met toujours en question la structure établie d'une forme en la transformant toujours contre la logique habituelle du spectateur.
Et moi, je veux arriver au ce point-là où cette transformation paradoxale, qui je trouve être la clé de la création, alors je veux arriver au point où elle se déroule en objet même, c'est-à-dire là où il n'y a pas de spectacle, mais le miracle se produit quand même au niveau formel. Cela exige ma neutralité en tant que présentateur, et c'est pourquoi j'utilise une manière documentaire et pas mon écriture photographique.